Nu kommer Bente Wikman och prata om de gömda barnen. Hur kan vi hjälpa och göra till? Jättevälkommen. Tack så mycket. Och ja. Jag har alltså aldrig gjort det här förr, men jag säger som Pippi att då går det säkert jättebra. Jag debuterar med 3 böcker här på bokmässan idag. Jag har precis landat ifrån Thailand på 3 dagar sedan och har släppt hem böckerna då på flyget. Jag har tryckt dem i Thailand. Jag kan börja för 20 år sedan. Då åkte jag första gången till Thailand med min son som då var 4 år gammal. Vi skulle göra det som en engångsresa. Ta igen, bonda lite efter att jag blev ensam med honom och ge han lite tid. Och då blev han vän med fattiga barn och fick dela med sig av sina leksaker. Och det var väldigt enkelt att resa i Thailand med barn. Så vi gjorde det gång på gång, åkte vi tillbaka och vi hade med oss mer och mer grejer. Så vi delade med barn och fattiga familjer, vi samlade in hemma och så tog vi med oss det vi kunde. Och vi ordnade med flygbolag så vi kunde få ta med oss mer och mer och övervikt på vägen ner dit då.